Hejsan allihopa, det är jag, Musse Pigg. Vill ni följa med till en dockteater? Men vad bra! Följ med! Musse Piggs klubbhus! Räkna med Musse! Dockteater! Jag heter Rebecka och det här är min kompis Otto. Vi är på en teater och letar efter dockor. Jag ser några dockor som hänger på väggen. En, två. Och där är en stor krokodil. Vi räknar dem igen. En, två, tre. Låt oss räkna hur många dockor Rebecka och Otto hittar. En, två, tre dockor. Rebecka och Otto hittar tre dockor tillsammans. Bra jobbat! Tack Rebecka och Otto, och tack ska du ha för att du räknar med oss idag. Se Musses klubbhus på Disney Junior. Glöm inte att prenumerera på Disney Junior Sveriges YouTube-kanal för fler magiska videor.